Ja, när jag var iväg och skulle trada våra grejer. Ja. Så la jag ju upp maten, yxa, en amulett sa jag. Ja. Eller ett imitationsband. Jag sa att han la upp ett fiskenät. Och vad var sista? Nyckeln. Sanningen är den att det var ingen amulett eller ingen immunitet, utan det var två såna här amulettpengar. Vad innebär det? Det innebär helt enkelt att på första örådet, den som kommer nu, har vi, eller jag, möjlighet att blocka två röster. Helt. De räknas inte. Det innebär att vi sitter safe. Eller? Ja. Det gör vi ju. Ja, det är klart. Då hade vi ju tjallat på henne. Jag valde att berätta om guldblommorna till Bonnie och Lynn för att jag litar på dem. Och vi har sagt att vi ska hålla ihop. Vi ser efter immunitetstävlingen. För idealet, det vi hoppas på, det är att du slipper ta fram den överhuvudtaget. Ja, jag vill inte behöva sälja mig själv med att jag faktiskt köpte dem. Enda gången vi ska använda guldblommorna är ju om det antingen är någon av jag, Bonnie eller Lynn, som är den som har flest röster. Men målet är att vi inte ska behöva använda dem överhuvudtaget.